mina damer och herrar, Per Gessle. Hej Per. Tja-la-la-la-la-la-la. Jag heter inte Per Gessle längre, jag tonsatt mitt namn. Så numera heter jag Per Gessle. Du måste presentera mig så. Okej. Per Gessle. Jättebra, här har en stimrapport. Så att jag får pengar för att du sjungit mitt namn. Okej, ja tack. Ja, Per, du brukar säga att du är en helt vanlig kille från Halmstad. Ja, jag är en helt vanlig kille ifrån Halmstad. Ja, med 800 miljoner på banken. Ja, men det är helt vanliga miljoner. Ja. För när Halmstad går fortfarande omkring i röd skinnslips och sjunger om sommaren och har moss i håret. Ja, och så har du axelvaddar. Vadå? Ja, här. Det är inte axelvaddar. Inte? Det är pengar. Va? Jaha, har du pengar i axelvaddarna? Ja, det är bara för att markera hur visar det power of money. Tja-la-la-la-la-la-la-la. Det gäller att hålla sig i form. Tack. Många har väldigt svårt att tro att jag faktiskt är 49. Nej, men vänta nu, du har ju fyllt 50. Ja, det kan man inte tro. Nej. Jag ser inte ut som en gammal gubbe direkt. Mm. På Spybar i fredags så sa dörrvakten till mig: det är väldigt hög musik här inne, vet tant om det? Mm. Inte gubbe. Nej. Nej, precis. Per, men som sagt, du håller i, du är igång. Vad är det som driver dig egentligen? Nej, det är pengarna. Nej, men, ja. Nej, jag bara skojar. Nej, det är kärleken. Kärleken till musiken och pengarna i viss mån. Mm. Jag ska säga 90-10 till pengarna. Ja, men